Nureika. Gudar hedur said Yggdrasil I alla Midgarder. Ryskathur steja heim trej eindagor vikkamir. Humar dorpor birja bilja heilige said. Takag daira makt och skida vaxtor firu vil betor. Mer hemlag noglain hedur. När Yggdrasil vaxa väck, get milli reika följda och fienda Asgarder in slöst. Ein efter ein, säg falla när Midgarder brenir I reid I birja endir alla lovid, när saga för saga. Kalla bi godar, stärk hertja valhöl nynna, kem du baka haj, vir du ängdes slöst saman. Ragnarök, birja! Mir hemlag. Laidumir era. Du bug. Nej, sir Meira. Farvul. Saga mir hemlag. Hilo. Una Hemson. Rat Nuna. Skirt. Yeah.
mir neki. Mir neki.